träningsveckan pågår nu inför matchen mot Falkenberg på bortaplan. Berätta lite om känslorna för din egna del. Nej, men det känns bra faktiskt. Jag var ju avstängd här hemma mot Sirius. Och jag har energi i kroppen och viljan att åka till Falkenberg och ta 3 poäng. Avstängd som du nämnde mot Sirius, så var det att se matchen på sidan? Nej, det var otroligt jobbigt faktiskt. Jag tyckte grabbarna gjorde en riktigt bra match. Synd att vi inte fick med oss 3 poäng där. Men det känns som att vi har släppt den matchen och lagt den bakom oss och fokuserar nu på Falkenberg borta. Ytterligare en nolla hållen också, defensiven sitter väldigt bra just nu. Jo, men det är som du säger, vi har hållit nollan och det stärker självförtroendet inför avgörande omgången här. Just offensivt också så fanns det många positiva injektioner mot Sirius också. Är det mer att man försöker bearbeta på den och få det att lossna mot Falkenberg här på lördag? Jo, men det tycker jag. Vi har ju jobbat med de indikationerna från de nya tränarna också, att vi ska försöka skapa mer lägen här i slutet av Allsvenskan, och det tycker jag att vi har gjort. Framförallt så försöker vi komma runt på kanten och skapa inläggslägen samtidigt och försöka sätta dit målchanserna som vi får i matcherna. Ett Falkenberg som också har otroligt mycket att spela för. Hur mycket kommer det påverka matchen? Nej, men jag tror att som i varje match så kommer både Falkenberg och vi känna på varandra lite i början av inledningen av matchen, och sen kommer det nog släppa, och det är där det kommer avgöras. När vi möttes här på Tunavallen var det en rätt tillknäppt match, slutade 0-0. Kan man ta med sig någonting från den matchen? Om jag inte minns fel så hade vi en straff där. Ja, nej, det var ju synd. Fick en straff där och som vi inte utnyttjade riktigt, och blev en 0-0 match. Och det är så som det är, men vi har ju mött Falkenberg i Superettan också, så vi känner till dem väl. Sedan så har de en avstängning på sin målvakt där också sedan tidigare. Tror du att det är något som kan påverka? Nej, jag tror inte det. Som spelare går man inte runt och tänker på så mycket. Jag tror det är den egna prestationen, och som lag så vi måste gå ut och tänka på främst vilka målvakt det kvittar. Främst så måste vi, när vi skapar lägen, måste sätta dit bollen. Det kommer bli prio. Mer att hålla det fina defensiva spelet och vara mer kliniska fram. Ja, exakt. Alltid viktigt i varje match att hålla tätt bakåt, och sen så får man sina chanser. Det kan vara i 90:e minuten, det kan vara i vilken minut som helst, men då måste vi utnyttja dem.